Hej och välkomna tillbaka till min kanal och en ny video. Idag så gör vi faktiskt någonting lite annorlunda. Jag brukar inte göra andra videos än vloggar, men jag tänkte att det här kunde vara lite kul och lite kontroversiellt. Jag frågade nämligen er vad era impopulära åsikter är på Instagram, och så har ni fått skriva vad ni tycker, och så ska jag läsa upp dem och svara om jag håller med eller inte, helt enkelt. Då kör vi den första. Jag tycker inte att alla med barn ska ha förtur i livet, exempelvis. Jag har barn så jag vill vara ledig på jul. Den här håller jag med till 100%. Och sånt här tycker jag märks jättetydligt när man är ute på arbetsplatser. Och det är folk som har barn och det är folk som inte har barn. För man får alltid frågan om man inte har barn, om man till exempel... Kan inte du ta mitt pass på julafton istället? För jag har faktiskt en familj och barn som jag vill fira med. Och jag tycker det är så konstigt. För liksom, bara för jag inte har barn, har inte jag en familj då? Väldigt konstigt antagande tycker jag. Och samma sak när liksom semestern ska läggas. Att alla som har barn ska ha förtur på vilka veckor som de kanske får och sånt här. Jättekonstigt. Och att jag kanske skulle behöva lägga min semester senare eller tidigare bara för att någon som har barn ska... Alltså jag tycker det är jättekonstigt, för att jag har ju själv valt att inte ha några barn för att jag faktiskt ska kunna vara ledig, och jag tycker om att ta det lugnt och kanske inte jobba på typ julafton för att jag ska kunna slappna av och göra vad jag vill då. Och ja, det finns massa andra sådana här exempel där jag tycker att väldigt många föräldrar tror att de har typ någon sån här liten bok med egna regler för sig själva som bara gäller dem, och alla andra som nu inte har barn ska liksom hela tiden alltså göra livet så himla mycket lättare för de som har barn. Och jag tycker det är väldigt konstigt tänk. Om jag hade haft barn hade jag inte tänkt på det sättet. För då hade jag tänkt att det här är någonting jag har valt själv. Jag ska liksom inte göra livet sämre för någon annan för att de inte har valt att göra samma sak som jag. Jag tycker det är väldigt konstigt i alla fall. Och jag har upplevt detta jättemånga gånger på flera olika jobb som jag har haft. Att man liksom tycker att min tid typ är mindre värd för att jag... har valt att inte ha några barn. Tycker det är skönare att kolla på film hemma än att träffa mina kompisar ute. Håller med till 100%. Alltså jag har i många år försökt intala mig själv att jag är en social person som älskar att vara ute och älskar att festa och bla bla bla. Men sanningen är att jag gör inte det. Jag trivs bäst här hemma. När jag köper nuggets ifrån Dunken så lägger jag alltid dem i frysen först. Godast kalla. Det här tycker jag är jättekonstigt, för att jag tycker att allting som liksom har blivit friterat är jätteäckligt om det har fått kallna. Och om man skulle värma upp det för den delen också. Så det här tycker jag verkligen är jätteskumt. Tycker inte att man kan kalla sig för djurvän om man äter kött. Ja, jag håller med om det. Det är lite motsägelsefullt. Game of Thrones suger. Håller med till 100%. Alltså jag har försökt kolla på det för att Sebbe tycker det är bra. Och jag har sett några avsnitt, men det är liksom, det är så tråkigt och långdraget och jättetråkig handling. Och det är liksom, det tar en timme och det har inte hänt någonting. Och nej, alltså usch. Jag tycker verkligen att, alltså det var verkligen jättedåligt. Jättedåligt. Jag pallade inte med mer än några avsnitt sen, så nej, jag kunde inte... Alltså se mer på det, för att jag tyckte verkligen att det var så himla dåligt. Folk som delar på täcke är psykopater. Ja. Alltså jag kan inte tänka mig att dela täcke med någon. Det finns ju såna här täcke till dubbelsängar som liksom är lika breda som sängen. Och alltså. Det är jättekonstigt att dela det med någon annan. Alltså jag skulle inte kunna tänka mig att dela täcke med Sebbe. För liksom, jag vill inte ligga under samma täcke som han liksom ligger och fiser i. För då kommer jag lukta fis när jag vaknar upp. Och sen liksom, det hade ju bara slutat med att antingen hade jag haft hela täcket eller så hade han haft hela täcket. Så det är någon av oss som inte har täcke. Jag tycker liksom om att så här, alltså typ ligga och krama min täcke och ha benen runt min täcke och sånt här. Och det funkar liksom inte om man delar
täcke med någon. Jag kommer aldrig dela täcke med någon. Donken är bättre än Max. Jag håller med till 100%. Jag fattar inte riktigt varför folk hyllar Max så himla mycket. För alltså jag tycker inte deras mat är särskilt god. Och jag tycker absolut inte deras mat är värd priset. Donken är 100 gånger bättre. Alltså Donkens veganbojare. Den slår alla vegetariska bojare som Max har. Deras dippor är mycket godare på Donken. Pommesen är mycket godare på Donken. Donkens milkshakes är mycket godare. Deras tillbehör är mycket godare. Donkens pajor är skitgoda. Det enda jag saknar på Donken, det är vegetariska nuggets. Det har de ju på Max. Men jag är team Donken alla dagar i veckan. Jag gillar inte Harry Potter. Den här håller jag också med till 100%. Jag har aldrig förstått grejen. Jag har sett några filmer. Men jag tycker absolut inte de är bra. Jag har aldrig läst böckerna eftersom jag inte är intresserad. Jag tycker verkligen att det är astråkigt. Handlar om astråkiga grejer. Filmerna är asdåliga. Så jag förstår verkligen inte hypen med Harry Potter överhuvudtaget. Jag stör mig på alla smala influencers som ska visa upp rullar på sin mage. Den här kan jag hålla med. Men samtidigt inte. Jag kan tycka det är viktigt att även liksom smala personer visar upp att om man sitter ner så får man rullar på magen och man kanske har lite tjocka armar eller tjocka ben. Och bara för att man är smal så liksom är man helt jävla fitta överallt. Vilket liksom inte är verkligheten för alla människor som sätter sig ner får rullar på magen. Alltså man har fett på kroppen, så är det bara. Så jag tycker att det är bra att man får se det. Nu har jag ju liksom både varit smal och tjock i mitt liv. Så jag kan ju liksom se det från olika sidor. Och jag vet att när jag var smal så kände jag hela tiden att jag var alldeles för tjock. Jag såg ju mig som mycket tjockare än vad jag är nu. Och liksom, jag hade aldrig sett någon som liksom var smal som visade att de hade fått liksom fettbalkar på magen när de sitter där. Så jag trodde inte att man skulle få det. Så jag tycker det är bra att visas. Men sen samtidigt så tycker jag att det är lite fel att man, att det har blivit så här typ hela så här kroppsaktivismen och kroppspositiviteten har blivit lite att typ smala personer tar över det här, vilket jag tycker är fel, för att jag tycker inte att det är en smal persons plats att prata om sånt, för att det är ett faktum att man liksom blir behandlad bättre när man är smal. Folk är liksom trevligare mot en. Det är ingen som klagar på vad man äter. Det är ingen som säger att man är ohälsosam även fast man liksom lever på Red Bull och snabbnudlar. Men är man smal så är man hälsosam liksom. Medan en person som är tjock hela tiden blir kritiserad för vad den väljer att äta. Folk är otrevligare mot en. Speciellt män. Så jag tycker det... Ja, jag håller både med och inte. Friends är en sjukt dålig serie. Håller med till 100% här också. Det var väldigt många jag håller med om faktiskt. Men jag tycker den är jättetråkig serie. Jag tycker inte den är rolig överhuvudtaget. Nej, ser ingenting kul med Friends. Sushi är äckligt. Den här håller jag inte med om. Jag tycker sushi är jättegott. Men första gången jag åt sushi så tyckte jag inte om sushi överhuvudtaget. Jag tyckte det var jätteäckligt. Och sen så åt jag inte sushi på några år. Sen så testade jag det igen för att jag hade några kompisar som hade köpt det, så smakade jag. Och då tyckte jag ändå, men det var helt okej. Så då provade jag att köpa sushi själv. Och då tyckte jag om det. Så jag tror att det är en sån här maträtt som man kanske behöver äta mer än en gång för att tycka om smakerna. Men sen så tror jag också att sushi är en sån här sak. Antingen tycker man om det eller inte. Måndagar är den bästa dagen. Om jag fortfarande hade jobbat kvar på mitt förra jobb så hade jag absolut inte hållit med om detta. Då hatade jag en ny start på veckan. För att då var det dags för en ny arbetsvecka och det var inte positivt. Men nu,
när jag liksom gör det här som mitt jobb och jag tycker det här är jätteroligt, då ser jag faktiskt fram emot måndagar, för då är det liksom en ny vecka med helt nya möjligheter för mig, med nya idéer och saker som jag kan göra. Så ja, just nu håller jag med, men om jag hade varit i en annan plats i mitt liv så hade jag absolut inte hållit med. Alltså jag har aldrig tyckt om måndagar innan. Jag har alltid så här kräkt på folk som bara, måndag, ny vecka, nya möjligheter. Jag har liksom bara hatat när jag har sett att folk har skrivit det och sagt sådana saker liksom. Men nu har jag inget problem med måndagar, för som sagt, jag tycker om det jag gör nu. De flesta människor man möter är idioter. Ja, jag tycker också det. Men sen samtidigt så tror jag nog att människorna som möter mig tycker det om mig också. Men jag tycker liksom det, alltså när man är ute bland folk, alltså folk kan inte bete sig, folk gör konstiga saker. Alltså jag stör mig på så mycket saker hos människor. Ja, alltså jag blir typ bara irriterad när jag är ute bland andra människor. Men sen så vet jag ju att saker som jag stör mig på extremt mycket hos andra människor, det är egenskaper som jag själv har. Så att jag förstår att andra också tycker att jag är en idiot. Choklad är äckligt. Jag förstår inte hur man kan tycka det. Alltså choklad är typ det godaste vi har på vår jord. Sommaren är den värsta årstiden. Jag kan förstå att man tycker att sommaren är den värsta årstiden. Jag tycker inte det. Men jag kan förstå att man gör det. För att där är delar med sommaren som jag inte tycker om. Till exempel när det är jättevarmt. Jag tycker inte om när det är jättevarmt, för alltså man vet ju inte var man ska ta vägen. Alltså det går inte att kyla ner sig. Det är liksom som förra sommaren. Alltså här var så varmt så svetten bara rann. Jag var nere och badade i havet. Alltså jag blev inte kall. Det gick inte att kyla ner mig. Jag tycker inte om när det är så. Och jag tycker inte om sommaren heller, för att det är så mycket krav. För att då ska typ alla ha semester. Och jag, som liksom aldrig har haft en semester hela mitt liv. Min första semester var faktiskt förra sommaren. För att jag valde att säga upp mig. Och ville ha en semester. Men innan dess så har jag, alltså jag har aldrig liksom jobbat tillräckligt länge på ett ställe för att ha semester. Så fort det liksom är semestertider så har jag alltid känt en extrem ångest inför det. För att jag vet att jag kommer inte få något semester. Jag kommer fortsätta och gå till jobbet och vara olycklig. Och det här liksom kravet på att det är semester och då ska man ha kul och då ska man göra allting och man ska åka hit och man ska åka dit och man ska fixa allting man inte har fixat innan på året för man inte har tid. Och alltså jag blir så stressad, för semestern ska ju liksom vara en tid där man får ta det lugnt, men så är det ju typ inte för majoriteten av människor, utan det är ju liksom det här, man ska vara överallt och ingenstans, som man ska göra allt som går att göra och man ska ta igen och så i de aspekterna så förstår jag att sommaren inte är kul. Men jag hatar mörker, som nu på vintern och hösten. Alltså jag blir så deppig av att det är mörkt hela tiden. Jag blir inspirationslös. Jag tappar all motivation till allting som jag ska göra. Alltså jag påverkas extremt mycket av mörkret. Så det är därför jag inte håller med om att sommaren är den sämsta årstiden. För jag tycker verkligen att det är hösten och vintern. Det är djurplågeri att ha innekatter. Jag håller absolut inte med om detta. Och jag tycker faktiskt att det är helt tvärtom. Jag tycker det är extremt oansvarigt att släppa ut sina djur fritt ute i naturen. Om jag till exempel skulle släppa ut Selma. Jag vet inte om någon är elak mot henne. Om någon liksom sparkar på henne, kastar saker på henne. Jag vet inte om hon blir påkörd av en bil. Jag vet inte vad hon gör. Hon kanske, alltså, går ut och dödar ett helt jävla ekosystem. Det vet ju inte jag. Hon kanske dödar hur mycket fåglar som helst när hon är ute. Hon kanske förstör någon annans egendom. Det har inte jag en aning om, för att jag vet inte vad som händer
med henne när hon är ute, för att jag kan omöjligt ha koll på henne om jag släpper ut henne i naturen. Och jag tycker det är extremt oansvarigt att inte ta ansvar för sina djur. Liksom, man släpper inte ut en hund, varför skulle man då släppa ut en katt? Jag tycker att det visar väldigt mycket på hur vi som samhälle ser på katter. Att vi ser på katter som att, ah, men det är bara en katt. Klart den kan vara ute själv liksom. Och att det är mycket liksom okunskap om hur man liksom tar hand om katter inomhus. De behöver ju liksom aktiveras. Vi leker ju med våra katter varje dag. Vi aktiverar dem på olika sätt. Man kan ju gömma mat på ställen så de får jaga och sånt. Det finns ju massor att göra. Se till så att de har extremt mycket utrymme där de kan klösa. Våra katter gillar ju soffan. Därför är den helt sönderklösen. Men liksom, what to do? Alltså, de tycker om att klösa, låt dem klösa. Och om vi hade bott i hus och hade haft trädgård, så hade vi ju byggt en stor inhägnad som de hade haft fri tillgång till, som de hade kunnat gå ut i när de vill, så att de hade kunnat vara utomhus på ett säkert sätt, både för sig själva och för miljön runt omkring. Så nej, jag håller absolut inte med om det påståendet. Och jag tycker alltså helt tvärtom. Man borde få genomgå ett test innan man blir förälder. Den här tycker jag inte är en impopulär åsikt. Jag tror nog att de flesta människor håller med om denna faktiskt. Och jag också till 100%. Jag tycker liksom att majoriteten av människor som jag ser som har barn, tänker jag bara, ni borde absolut inte ha några barn. Men det är ju lite så här, hur skulle det gå till? Alltså, ska man tvångssterilisera människor när de föds, och sen så ska man gå igenom något test när man blir vuxen och vill ha barn? Och liksom, hur bedömer man att någon är en bra förälder? Ska man liksom ha ekonomiska krav? Och liksom, hur lätt är det inte att fejka att man liksom är en god människa när man inte är det? Så jag... ja, jag håller med, men liksom det är helt omöjligt att alltså att det skulle funka i praktiken. Helt omöjligt. Mjölk är det godaste som finns. Håller absolut inte med. Jag är en mjölkhatare. Jag har hatat mjölk så länge jag kan minnas. Mina föräldrar tvingade mig att dricka mjölk när jag var liten. De tvingade mig att dricka ett glas mjölk till maten alltid. Och jag tycker det är så äckligt. Alltså, det smakar fett. Alltså det känns som det typ rinner fettklumpar i min hals. Alltså jag har aldrig tyckt om mjölk. Influencers är lata. Jag håller nog lite med om det här påståendet. Och det är liksom så här, såklart, det gäller inte alla. Det finns många influencers som jag liksom ser upp till, som alltså som jobbar så hårt och har så många projekt på gång och gör så mycket. Jag önskar liksom att jag kanske någon gång kan liksom få göra samma. Jag tror mycket det är det här att, som jag själv kan störa mig på och som jag vet att många andra stör sig på, det är att det finns väldigt många influencers som liksom väldigt mycket trycker på det här att, åh, det är så jobbigt att vara influencer. Det är ett svårt jobb, det är så himla svårt jobb, och vad jobbigt det är för mig, och jag hinner inte med och bla bla bla. Och oftast är det här liksom typ folk i min ålder som har blivit alltså kända när de har varit ganska unga och liksom aldrig har behövt arbeta ute på en arbetsplats. Och jag förstår att man blir extremt bekväm då. Att man liksom alltid har fått gå hemma och jobba. Alltid har fått bestämma sina egna arbetstider. Och bestämma vad man ska jobba med. Och faktiskt få jobba med någonting som man tycker om. Så ser liksom inte verkligheten ut för de flesta människor. Jag har hatat varenda jobb jag har haft sen jag tog studenten. Och levt ett väldigt tråkigt liv på grund av det. För att när man jobbar så jobbar man, och jag har inte energi till att göra någonting annat när jag jobbar. Så känner många andra också. Och då när en person som liksom är i en väldigt liksom privilegierad sits där man får lov att
vakna när man vill, jobba när man vill, lägga upp sitt schema helt själv. Liksom ens jobb kan vara att åka en vecka till Dubai och leva lyxliv. Det liksom är ens arbete. Alltså, det är lite konstigt då att sitta och klaga, tycker jag. Och självklart man får ha de här känslorna om att åh, det är jobbigt och bla bla bla. Men jag tycker att för ens egen skull så tycker jag inte att man ska klaga på det här, för att i andras öron så låter det väldigt dumt. Och jag förstår helt att folk liksom uppfattar influencers som lata. Jag tycker det är bra att vi höjer priser på bensin med mera. Det här håller jag absolut inte med om. Jag tycker det är jättefel att straffa folk på individnivå när det kommer till miljöfrågor. Absolut, jag tycker att alla ska göra sitt yttersta till att leva ett miljövänligt liv. Jag försöker göra det varje dag. Att till exempel gå och cykla istället för att ta bilen, eller åka kollektivtrafik om det finns möjlighet. Inte konsumera så mycket saker. Att återanvända grejer. Ta av det man har redan, inte behöva ha så mycket saker. Tänka på att släcka sina lampor och inte ha elen på. Ni fattar, såna här grejer. Inte använda massa miljöfarliga medel när man städar. Inte slänga saker omkring sig när man är ute. Den största boven i miljöförstörelsen, det är inte jag som privatperson. Det är alla stora företag. Och jag tycker det är de som ska straffas. Det är de som ska få massa skattehöjningar. Och de ska skatta på allt, tycker jag. Men det funkar ju inte, för att vi lever liksom i en kapitalistisk värld. Allting handlar om pengar. Så klart att man inte kommer straffa företagen, för det är de som gör att vi lever som vi lever liksom. Det är egentligen de som är bovarna i hela problemet som vi har. Och jag tycker det här med att höja bensinpriset, om man tänker så här också, oftast så är det också lite rikare personer som också är en stor bov i dramat. Som liksom har råd att åka på massa resor och sånt här flera gånger om året, som flyger fram och tillbaka. Det drabbar liksom inte dem. De kan fortfarande tanka sin bil, för vad priset på bensinen är, det spelar ingen roll för de här personerna, för det finns pengar liksom. Alltså det enda det här med att höja bensin och diesel och sånt här, det enda det drabbar är liksom låginkomsttagare som liksom inte har något val, som måste ta sig till jobbet varje dag, för man måste jobba. Och jag tycker att det är jättefel. Det var alla era impopulära åsikter som ni hade skickat till mig, och alla mina svar. Jag hoppas att ni har tyckt om den här videon. Ni får gärna dela med er av era åsikter nere i kommentarerna om vad ni tycker om saker och ting. Så om någon kommer skriva någonting taskigt till mig, eller taskigt till någon annan som liksom skriver sin åsikt, så kommer jag ta bort din kommentar. För jag vill inte ha massa bajs i mitt kommentarsfält. Glöm inte att prenumerera på min kanal, så ses vi i nästa video. Hejdå!